Ja, tillfälliga ledigheter nu. Vänsterpartiet nöjer sig inte med de två pappamånader som finns idag, utan att man vill ha en helt delad föräldraförsäkring där föräldrarna tar ut en del var. Jag heter Sofia Samson och har två barn. Filip på drygt 4 månader och Alexander som är drygt 2,5 år. Och min man heter Max. Jag är hemma och är föräldraledig med Filip nu och storebror Alexander går på dagis. Vi vill själva kunna fördela föräldraledigheten för vi vet vad som är bäst för vår familj. Vad är det som får dig att tro att du kan det bättre än oss? Ja, vad får du att tro det? Ja, det är ett politiskt mål att jämställdheten i samhället ska öka. Och det är viktigt för samhället med ökad jämställdhet. Och där får man inte överlåta det åt gamla normer och värderingar som styr föräldrarnas eller familjernas val. Vi måste också ta ställning för ökad jämställdhet. Och ett av de bästa sätten är att öka föräldrarnas lika uttag av föräldraförsäkringen genom att papporna tar ut fler månader möjligt. Men de regler du föreslår, det skulle innebära att en mamma till exempel kan tvingas lämna sitt barn efter bara 7 månader och många har ju inte ens slutat amma då. Det förutsätter att det finns en pappa som inte vill ta ut dagar. Därför att om det inte finns en andra vårdnadshavare, då får ju mamman hela föräldraledigheten. Så att då har hon nog ett jobb att göra hemma för att få sin man att ställa upp. Ja, men är det vettigt att avbryta amningen för att pappa ska vara hemma? Det var ett väldigt märkligt exempel. Om hon har en man som inte tar sitt ansvar som förälder, så ska jag vara ansvarig för att hon inte kan amma. Ja, men om han säger, nu ska jag göra så Lars Ohly säger här. Ja. Nu delar vi, då är det 7 månader var. Ja. Då betyder ju det att väldigt många mammor får avbryta amningen. Men jag var hemma 8 månader med varje barn. Min dåvarande fru, hon använde bröstpump. Det är ett sånt där modernt verktyg som finns. Som man kan... Du, jag har prövat det. Ja. Det är ingen dröm kan jag säga. Nej, det kan jag absolut förstå. Men det gick alldeles utmärkt för mig att fortsätta att ge mina barn bröstmjölk. Och det går väl idag också, jag förstår det. Opinionsmätningar visar gång på gång att de flesta väljarna vill inte att ni politiker lägger er i mer när det gäller föräldraförsäkringen. Vad tänker du om det? Ibland så är det bra att lyssna och att ta ett steg tillbaka och fundera. Ibland är det väldigt viktigt att man vågar stå upp för principer. Och principen om en jämställd föräldraförsäkring är en sån. Jag tänker inte böja mig för opinioner. Jag tänker att fightas för att föräldrarna delar så lika som möjligt. Mm. Alla tre partierna vill ju ha ett ökat inslag av någon typ av kvotering. Tror du att det kommer gå i den riktningen om ni vinner makten nu i valet? Det är väl inte en orimlig tanke att när Miljöpartiet har ett beslut om tredelning och Socialdemokraterna ett beslut om tredelning på sikt. Och vi har ett beslut om att dela lika. Att några steg tas i den riktningen, men det finns ingen sån överenskommelse idag. Ja, men är det vettigt att avbryta amningen för att pappa ska vara hemma? Jag var hemma 8 månader med varje barn. Min dåvarande fru, hon använde bröstpump. Det är ett sånt där modernt verktyg som finns. Som man kan... Du, jag har prövat det. Ja. Det är ingen dröm kan jag säga. Nej, det kan jag absolut förstå. Men det gick alldeles utmärkt för mig att fortsätta att ge mina barn bröstmjölk. Och det går väl idag också, jag förstår det.